Kenneth Gärdestad har gått bort i sviten av sin cancer tidigt på lördagsmorgonen, bekräftar hans familj. Kenneth Gärdestad var artist och låtskrivare och gjorde mycket musik tillsammans med sin bror Ted Gärdestad. I februari hyllades han på Grammy-skalan för sin och Teds låtskatt. Tack så mycket. Det var rörande att höra alla vänliga ord om Teds och mitt samarbete. Kenneth Gärdestad har lidit av hudcancer och latent lymfom sedan några år tillbaka. Och de senaste veckorna har han vårdats på sjukhus. Han fick diagnosen lymfom 2003, men det var först 2016 som han valde att offentligt berätta om sjukdomen. Hans son Kristoffer berättar att det hela skedde stillsamt och att familjen visste sedan innan åt vilket håll det gick. Men han lägger till att det ändå inte går att förbereda sig helt. Kristoffer Gärdestad säger också att hans pappa hade ett bra sista år med mycket uppskattning från flera håll. Det är omtumlande som ni märker och är inte så stadig, utan det här blir nog det sista stora hurraröppet.